Vanessa. Kom. Jag är lite blyg för mig. Det ordnar sig snart. Inga problem. Ska du med ut på fredarna? Jag har faktiskt börjat med henne, så jag ska inte det. Ja, klart du ska. Nej. Du måste ha någon snygg tjej med i sällskapen. Så är det. Ja. Ja, det var bra. Jag säger aldrig nej så. Nej, det är bra. Till fest säger man inte nej, det ser du aldrig. Perfekt.